Det är kupén, den svarta, 431. Och det är Alvarsson som får en bra start med sin svartgula BMW. Och så är det då den blåa BMWn med Sebastian Eriksson som var först in, som är påtrycket lite grann på bakskärmen. Men gjorde nog klokt att han bromsade av där så att han inte satte sig själv på botten. Slet sönder lite grann i fronten, hänger lite plast, men det är inte något farligt. Och så kommer han som skjuter ur en kanon, men det är Alvarsson som är i ledningen.